Den blinkar, va? Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig. Jag sjunger tralala, för allting slutar lyckligt. Så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Hej allihopa! Hej. Jag och Micke ska köra lite recension. Ja. Kan man säga. Mm. På den här. BLK mineralvatten tjofs. Vad är det som är så roligt med den här, Micke? Den är svart. Den är helt svart. Den är helt svart. Det är alltså svart vatten. Mm, svart vatten. Kan man säga. Och det står här, eller det kan vi kolla på sen, men det står en liten hemlighet här på flaskan som man inte ser. Om man inte har infrarött som vi kan sätta på. Jag skojar. Och bara för att vi ska, jag vet inte, om ni inte känner till det här så kanske ni tror att vi håller på och fjantar oss och trickfilmar eller något sånt där annat kul. Så kan vi se, så här ser glaset ut. Det är alltså ingenting i glaset, det är helt tomt. Det är liksom så, Micke, kan du visa ditt glas? Mm, mitt också tomt. Så, ser det ut. Du har ett whiskyglas du, lite coolare än mig. Har jag ölglas att göra? Vad tycker du om flaskan först och främst? Ja, den är styren och clean. Mm. Det är svart med vit text. Mm. Och det svarta är inte för att flaskan är svart utan innehållet är svart. Så svart är det alltså. Mm, det men, vad, men flaskan, är den lite? Mm. Är den helt genomskinlig? Jag vet inte, jag tror att den är helt genomskinlig. Ja, vi får se då. Och det är varför den är svart kanske vi kan säga. Mm. Jag misstänker att det är för att den innehåller fluvic acid. Ja, det måste ju vara det. För det är det inte ändå. Och den har väldigt högt pH, men det har ju ingenting med färgen att göra. Helps to balance the human body's pH. Eller? Det måste ju vara, ja det är elektros. Ja, men det här är ju sånt som finns i vanligt. Ja, innehåller 77 olika mineraler. Ja, vi tror, misstänker i alla fall att det är fluvic. Vad står det där då? Dricksvatten innehåller fluvosyra. Ja. Mineralkomplex. Mm. Mm. Och det är ingen kolsyra ska det vara, eller? Jag tror inte det, det kändes inte så. Jo, det var det. Nej, jag tror inte det. Va? Det bara... Men det låter ju. Ja, men det var bara... Ja. Det ser ut som kola nästan. Mm. Så ser det ut. Luktar ingenting. Men det. Flaskan är... Nej, men nej, för fan, jag vill inte ha så. Ja, den var ju helt klar. Men det är ju bara vatten. Ja, men det är ju äckligt. Nej, men det är ju bara vatten. Lukta på den för sen. Luktar ju ingenting. Nej, gör det inte. Mm. Jaha, ska vi dricka då? Det ser ut som olja. Nej, det ser ut som kola. Man kan ju tänka att det är kola. Ja. Det blir en mindfuck om man tror att det är kola sen smakar det. Mm. Så här såg flaskan ut, kan visa först. Mm. Den var alltså helt genomskinlig. Lite... En blåton, va? Ja, inte helt. Ja, lite blåton. Ser man texten om den? Va? Ser man texten? Den svarta texten? Ja, just det. Ja, det kommer nog. Enjoy the dark side. Ja, lite. Ja, ja. Let's... Skål. Skål. Men det smakar ju vatten. Det smakar ingenting. Nej, det smakar vatten. Det var ju skitsjukt. När man ser den så tänker man att det kommer smaka kol eller någonting. Ja. Så man har den här kolgrejen i huvudet. Men det smakar ju vatten. Mm. Stick ut tungan. Ja. Ingenting? Nej. Nej. Jag får fram att det här kommer att börja bubbla i magen och sen kommer vi att... Nej, men var ingen kolsyra eller någonting i spysvart sen? Ja. Varför gör du så? Det var nej, ingen... jag tycker att det är motbjudande bara färg. Ja, men det smakar inte. Det känns ingenting. Som att dricka avloppsvatten eller någonting. Men det smakar ju faktiskt inget konstigt. Nej, det är det som är lite skumt. Alltså man får ju liksom, antingen att man tänker att men det här kommer säkert smaka kola eller någonting. Men det smakar verkligen ingenting. Jag kan liksom tänka mig att det här är en grej som folk kanske provar. Men jag kan inte se att någon dricker det här till maten varje dag eller... Nej, inte till... Nej, men alltså jag ska in och köpa mig en kola och en mineralvatten. Ja, men ta en BLK till mig, jag är törstig. Nej, ja, men det här måste ju... Den här är ju som de här andra vanliga vattnena. Mm. Alltså ja. För det är ju inget... Nej, det är ju ingenting. Det är ingen kolsyra. Nej, men det innehåller ju mineraler. Det är ju mineralvatten utan kolsyra. Ja, men det är väl typ vanligt vatten också. Det är ju också en massa mineraler. Eller? Jo, men det är ju tillsatt i det här. Men det, jag tror det skulle kunna funka klockor på restaurang eller någonting. Som bordsvatten. Tror du det? Ja. Men ja, ska vi ge ett betyg på den här då? Ja. Coolhetsfaktor. Ja, det kan ju inte bli mer än max. Nej, det var jävligt coolt. Mm, det var det. Smak. Ja, det är ju... Jag menar, det är som att... Dricka vatten. Dricka kran. Vatten. Ja. Det var inte... Det var inte gott. Nej, det var inte äckligt. Det var liksom neutralt. Mm. Kanske en femma då, eller? Ja. Är det mitten? Ja, mitten. Vi kör, ja, tycker jag.
Om vi har en skala 1 till 10 alltså. Ja. Där 1 är riktigt värdelöst. Mm. Så 5 då? Mm. Vad finns det mer man kan ta? Jag vet inte. Det är väl bara det. Ja. Smak och coolhetsfaktor. Väldigt cool, väldigt smaklös. Lite äckligt. Va? Alltså inte äckligt så utan äckligt. Äcklig känsla. Nej men det är som att tänka på. Äckligt när man... Det är svårt att sätta ihop det. Ja, finns ju en matvarukedja nära dig. Vad är det för moped Micke har egentligen? R6. Yamaha. Jajamensan. Vad kostar en sån då om man vill cruisa liksom? Ja, 30-35. Mm, det är billigt och bra. Det kanske är till salu. Ja just det, han kanske ska köpa en ny. Japp. HD. Jajamensan. Sofia, nu är det din tur. På vad? Det är Mickes glas. Nej, usch vad hemskt. Vad smakar det? Det smakar rått gift av det. Det luktar ingenting, men smaken är horribel alltså. Är ja. Du måste smaka på det. Ja, det kommer på vloggen. Det smakar ingenting. Konstigt. Det smakar ingenting. Mm. Vad är det i den? Det är vatten. Och den blev sådär? Mm. Så här ser flaskan ut efter. Fast det var fortfarande lite läskigt. Det var fortfarande lite läskigt. Det var mörkt. Mm. Ingen kan säga, men det var precis som... Vatten. Ja. Nu smakar ingenting. Mm. Nej, fast jag törs inte dricka det. Micke, du får dricka det. Nej, jag är mätt. Har du druckit den? Bland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen att någon kan vara trumpen och inte må så bra. Stöd den svenska communityn. Prenumerera på Jyrgas.